Släpper han fint. Här är Somi. Många i bra läge. Är det straff? Jajamän. Det är hans. Och det är straff för ÖFK. Lasse Nilsen. Som täcker det här inspelet med hela sin kropp. Och när han sträcker ut armarna så hamnar bollen på de där utsträckta armarna. Använder ju egentligen den ena armen här, Anders. För att kunna landa bra. Lite otur. Ja, det är den här svåra diskussionen om hans hela tiden. Han har en arm ute, landar som du säger. Det är en naturlig rörelse, men den träffar handen tydligt. Väldigt svårt att bedöma de här straffsituationerna, men likadant igår i Elfsborg och Djurgården får en emot sig. Inte de vidare onaturlig position, och då går de fria. Inga större protester från Malmö-spelarna dock. De vet att de har tagit på armen och det är tufft. Fin passning av Tom Pettersson ska sägas. Riktigt smart att lägga den på ytan där till som. Broa Nori brukar vara iskall på straff. Brukar hålla koll på var målvakten tar vägen och sen placera in bollen i det tomma hörnet. Tung andning innan han kliver fram. Och så placerar han in 1-1. Precis under Johan Dahlin. Han går åt rätt håll, Dahlin. Men det hjälper inte. ÖSK utjämnar till 1-1. Målskytt på straff, Broa Nori. Ja, han har en lättnande suck där, tror jag, eftersom den... Ja, det är Dahlin som läser den.